Jag heter Knut, jag bor i Västtorp och jag har ADHD. Hejsan, jag heter Josefin, jag bor i Stockholm. Jag har diagnosen OCD. Jag heter Malin, jag bor i Norrköping och jag har diagnoserna Asperger och dyslexi. Håkan Pettersson från Fällingsbro har en diagnostiserad ADHD. Hej, min namn är David och jag har diagnosen ADD. Det är väldigt mycket från dag till dag. Ena dagen så kan det vara att det flyter på relativt bra. Medan andra dagen så kan det vara att jag kan inte gå hemifrån eller jag kan inte göra mina läxor på grund av att jag måste göra vissa saker eller att saker blir inte gjorda rätt. Jag kan inte vara med andra kompisar för att de kanske sätter stopp för det jag måste göra eller liknande. Så det är väldigt begränsande. Om jag lägger upp saker eller har satt saker på ett visst sätt och någon då kommer och förstör det, då blir det ju, då får jag ju väldigt mycket ångest över det. Eller så kan det bli att jag uppmanar andra tvångstankar eller tvångshandlingar för att kompensera det som blev fel. Men att just i stunden så lugnar det mig och ser till så att jag inte får ett utbrott eller får en panikattack. Men samtidigt så kan jag få panikattacker eller utbrott av tvångshandlingarna. Så det är lite dubbelt där. Jag var väldigt impulsiv när jag var barn och kunde göra saker utan att egentligen tänka efter. Helt plötsligt kunde man kanske springa ut ur klassrummet om man helt plötsligt fick lust att göra det. Och om man sprang i skogen eller ville klättra ner för ett berg eller någonting, så bara gjorde man det utan att egentligen tänka igenom hur kan det här påverka mig. Så är det med alla känslor jag har. Jag kör allt på max. Är jag glad är jag jätteglad. Är jag ledsen är jag jätteledsen. Och är jag arg så är jag jättearg. Så hamnar jag i en konflikt så blir det ganska stort. Alltså jag har aldrig känt så här, åh fan om jag kunde vara normal. Alltså ibland har jag känt så, men det är inte så att jag aldrig haft någon så här djupt, fan vad jag hatar mig själv för att jag har en diagnos. Utan jag liksom kanske tänkt, ja det är en del av mig, det är något jag måste lära mig att leva med. Den här är typ den svåraste att sätta upp. Jag vet inte om det är ADHD som gör det, men många av mina polare som har det är också väldigt sociala. Och det tycker jag är roligt, för jag gillar ju att prata med folk och jag är ganska lätt för att prata med nya människor. Liksom... ADHD gör ju att man automatiskt blir så icebreaker. Liksom, man gör konstiga saker och så blir det ganska så, oh, inte stelt. Så det kan vara lite så jobbigt med koncentrationen, att man ibland svävar iväg. Idag vill jag jobba bra på engelskan. Jag vill skriva klart den här saken. Nej, det var ingen god lunch idag. Och min medicin går ut mitt i engelskan. Det betyder att jag bara har en halv engelska lektion på mig att skriva på. För andra halvan kommer jag vara för okoncentrerad. Hur mycket jag än vill så kommer det inte funka liksom. Ja, ADHD kan vara väldigt jobbig sambo många gånger. Men ibland kan vara väldigt rolig också. Man kanske hade disken stående, diskon full med vatten. Var på väg att diska. Sen så, posten kom. Jag går inte den. Kanske kom något kul. Och då har man liksom glömt bort disken. När jag sitter på mycket möten, då sitter jag och kladdar väldigt mycket på papper. Och då kan många som inte känner mig tro att jag är allmänt okoncentrerad och... Men jag måste ha det för att kunna koncentrera mig. Ja, när man har Asperger så har man ju bland annat den här superkoncentrationen. Så att man kan fokusera väldigt mycket på någonting utan att saker omkring stör en. Och sen så är det med att jag vill ju gärna ha kontroll hela tiden i någon form. Eller åtminstone veta vad som ska hända. Jag har fått en beskrivning av att jag kunde uppfattas som disträ utan att jag egentligen menar att vara det, eller vad man ska säga. När det gäller signalerna kring människors känslor och så ibland så är en del signaler lite komplexa. Om man är sur eller neutral så är de två ganska lika varann. Så det kan vara ett problem ibland.
Så du har sparat det. Jag blir väldigt osäker i att träffa nya människor som inte vet vem jag är. Så då kan det bli att jag tycker att de kanske tycker att jag är konstig. Eller varför gör de det där? Det här är ju inte normalt. Vi hänger inte med henne, vi pratar inte med henne. För ingen vill ju prata med det onormala barnet. Alla vill ju få normala vänner. Men innan jag var mindre, så var när sjuan typ, då snackade jag i klassrummet. Och man märkte att det var lite så här, folk kunde tycka så här, åh nej, jag var i grupp med Knut. Eller så här, det var nästan som om, alltså visst, folk ville ju vara polare med en, men i vissa situationer, då blev jag jobb, då ville man inte vara det. Och det kändes lite så här, man var lite halvt utanför liksom. Det är väldigt vanligt att folk råkar ha fördomar om bland annat Aspergers syndrom. Ja, en del som jag träffar kan dalta lite med mig och så vidare på ett sätt som inte är riktigt naturligt mot någon som är bra och bit över 20. Jag tycker det viktigaste man kan säga att man pratar med personen, frågar, vad funkar för dig? Jag gjorde så här, var det bra? Var det dåligt? För de flesta personer, i alla fall uppåt min ålder, vet ju vad som funkar för dem. Att, nej men för mig funkar det om jag får ha en stressboll och lyssna på musik. Ja, för mig funkar det om jag får rita och kolla ut genom fönstret. Jag kan lyssna i alla fall. Jag måste sitta längst fram och ha ögonkontakt med dig, för då lyssnar jag. Så liksom fråga, vad funkar för personen? Och det gäller väl i skolan, inom scouterna, inom de flesta gånger, lite överallt. Det hade hjälpt mig väldigt mycket att folk här hjälper till att pusha lite. De får inte pusha för hårt, för då tippar jag över och väljer att lägga mig ner istället och inte göra någonting. Men att de faktiskt pushar mig att ja, men nu behöver vi åka, för jag är en väldigt tidsoptimist. När jag inte var ledare så upplevde jag det som att det inte alls var lika noggrann information och sådär, utan det var tid och plats och sen så en titel ungefär på vad man skulle göra. Men det jag behövde egentligen var att få lite mer i detalj, vilket man nästan alltid får som ledare. Jag vet att min ledare på Äventyrarna, han var fantastisk, för att han kunde ibland gå iväg med mig och lugna mig ifall han märkte att jag började tissa upp och bli lite ångestladdad. Han kunde se till så att jag kanske fick det lite special med maten så att den inte var blandad. Eller bara såg mig som person och inte mig som ett problem eller en anpassning. Den här såg, ja, men hon behöver lite hjälp med det. Ja, men då gör vi det. Bra bemötande är ju att verkligen hänvisa personen till att vara den är. Liksom, istället för att ändra sig. För så fort man är den man är, då hittar man de vännerna som gillar den för den man är. Istället för de vännerna som gillar den för den man låtsas att vara. Det är viktigt bland ledarna att verkligen vara lyhörda. Att försöka anpassa i den mån det går. Ta dig tiden, lyssna. Sätt dig 5 minuter ifall scouten, ungdomen, arbetskamraten mår dåligt. Ta de här 5-10 minuterna av ditt liv. Det ger så pass mycket. Det är väldigt bra ledarskap.